oss er allihopa. Glad första advent. Tack. Och för mig känns det nästan som att det inte blir första advent om vi inte också säger oj vad tiden går. Är det redan första advent? Vi hörde till lite för att säga det också. På något sätt, jag vet inte hur det är för dig, men för mig på något sätt extra mycket i år känns det så. Som att advent bara kommer från ingenstans. Lite grann har man börjat ana det i veckan med stjärnorna i fönstren och ljusen nere i centrum. Och advent är ju verkligen en ljusets högtid. Och jag tror att vi behöver det kanske mer än någonsin det här året i vår tid. Det finns en kulturprofil som heter Hanna Hellqvist. En del av er kanske vet hur hon är. Hon är känd från radio och tv, På spåret bland annat. Och så. Hon skrev en krönika i början på den här veckan i Dagens Nyheter med rubriken Gud vad jag behöver en tro just nu. Och så skrev hon så här. Det kanske är historielöst av en ateist att önska sig en tro. Och det kanske är banalt att den önskan kommer just i slutet av november. Ingenting kan väl kännas mer välkomnande än en öppen kyrkport i det kompakta vintermörkret. Men att vilja tro är att vilja hoppas. Och Gud vad jag behöver det nu. Hopp. Det är som att vår tid och vårt samhälle ropar efter någonting att kunna hålla fast vid. Någonting som håller på riktigt, som man faktiskt kan lita på. Någonting att hoppas på. Ett ljus mitt i allt mörker. Och du som har varit på adventsgudstjänst någon gång förut, du kanske kommer ihåg att advent betyder just ankomst. Och det anspelar på frälsarens ankomst. Messias, den som Gud hade lovat att sända till världen för att komma med räddning. Och som kommer till oss i barnet som föds, Jesus Kristus. Så här beskriver Johannes evangeliet Jesu ankomst i Johannes 1 och 9. Där får vi det. Det sanna ljuset som ger ljus åt alla människor skulle nu komma in i världen. Jesus är det sanna ljuset som ger ljus åt alla människor. Det kan vara värt att komma ihåg när du tänder adventsljuset. Idag och i den här tiden att Jesus vill komma med ljus in i just ditt liv. Vi firar precis det som Hanna Hellqvist efterfrågar. Någonting att hoppas på. Någonting som håller. Låt oss läsa adventstexten. Den som vi brukar läsa på första advent om när Jesus rider in i Jerusalem. Och då är vi i Matteus evangeliet 21. Är ni med mig? Några är med mig? Ja. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget sände Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå in i byn där framför er. Där ska ni genast finna en åsna. Nu ska vi se. En åsna som står bunden med ett föl bredvid sig. Ta loss dem och led dem till mig. Och om någon säger något till er ska ni svara: Herren behöver dem och han ska strax skicka iväg dem. Detta hände för att det som var sagt genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dottern Sion: se, din kung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna, på en arbetsåsnas föl. Lärjungarna gav sig iväg och gjorde som Jesus hade befallt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem och han satt upp. Den stora folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde på vägen. Och folket, både de som gick före honom och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Jesus rider in i Jerusalem strax innan påsk där han om bara några dagar ska ge sitt liv för mänskligheten på korset. Och han gör en ganska stor affär av att det ska vara en åsna som han ska rida in på. Jesus har ju varit i Jerusalem förut. Det är inte första gången han är där. Och vad vi vet har han aldrig gjort en entré av det här slaget innan. Men just den här gången verkar det vara ganska viktigt att det ska vara en åsna som han ska rida in på.
Och han sänder iväg två lärjungar för att instruera dem vart de ska kunna hitta en åsna. Och så sätter han sig upp på den och rider in i Jerusalem i vad som verkar vara en, låter som en ganska storslagen entré till folkets rop. Hosianna, Davids son, välsignade han som kommer i Herrens namn. Och man kan ju fråga sig, varför var det viktigt med denna entré just den här gången? Och vi fick ju en ledtråd i texten vi läste, att det här hände, står det, för att det som profeten hade sagt skulle uppfyllas. Och den profet som åsyftas är profeten Sakarja, som ungefär 500 år tidigare hade skrivit det vi ska läsa nu i Sakarja 9. Han skrev så här: fröjda dig stort, dotter Sion. Jubla, dotter Jerusalem, se, din kung kommer till dig. Rättfärdig och segerrik är han. Han kommer ödmjuk, ridande på en åsna, på en åsninnas föl. Jag ska ta bort vagnar ur Efraim och hästar ur Jerusalem. Stridens bågar ska bort och han ska tala frid till hedna folken. Hans välde ska nå från hav till hav och från floden till jordens ändar. Det här är en av många profetior i Gamla testamentet där Gud lovar att han ska sända en frälsare, en messias som ska rädda judarnas folk men också hela mänskligheten från sina fiender, från krig och elände men också ytterst sett från sina synder och komma med frälsning till en hel värld. Och det står om den här frälsaren att han är ödmjuk. Och det kan ju handla dels om ett ödmjukt sinnelag, men också menar en del att det handlar om att han ska få uppleva förnedring och därmed ödmjukas och förödmjukas. Och det stämmer ju verkligen in på Jesus och vad han får uppleva på korset. Och han ska komma inridande i Jerusalem på en åsna. Åsna var det riddjur som kungar använde sig av för att visa att de kommer i fredliga ärenden. Och så står det i kontrast till hästen om man skulle rida ut i strid. Men när en kung kom på en åsna visste man att han kom med fred och med fredliga ärenden. Och vi läser att han ska ersätta vagnarna och hästarna, ta bort dem från Jerusalem och ta bort stridens bågar. Den här frälsaren ska ta bort de här symbolerna för krig och istället komma med frid. Och med fred. Och han ska tala frid över hedna folken, det är vi det. Och hans välde ska sträcka sig över hela jorden. Alltså, om man ska försöka sammanfatta de här orden, att ett folk som upplevt stridigheter och smärta och motgång ska få uppleva leva frid genom en kung som kommer i ödmjukhet och förnedring. Och den här friden gäller inte bara Jerusalem och dess invånare, utan hela mänskligheten. Och det här är som sagt bara ett av många löften om den här frälsaren som Israels folk hoppades på och väntade på. Att frälsa dem från deras fiender men också från deras synder ytterst sett. Och i många hundra år så väntade man på att den här frälsaren skulle komma. Och man väntade och man bad, man hoppades på Messias som skulle komma ur Judas stam, var en avkomling till kung David, en Davids son. Så väntade man längtade och bad, och det tog sig bland annat uttryck i den här bönen i psalm 118. O Herre, fräls. O Herre, ge framgång. Välsignade han som kommer i Herrens namn. Vi välsignar er från Herrens hus. Den här salmen sjöngs vid alla stora högtider. Det finns vissa salmer i Saltaren som var så del som en del av en sångbok man använde. Där man tackade Gud, man bad om räddning. Och här har vi den här bönen om att Gud ska frälsa, att Gud ska komma med räddning och sända den här frälsaren. Herre, fräls, läser vi. Gud kommer räddning, sänd frälsaren, han som kommer i Herrens namn. Herre fräls, eller på hebreiska Jehova Yasha, eller på grekiska som Nya testamentet är skrivet på, Hosanna. Hosanna.
Du kanske har noterat att vi sjunger mycket Hosianna här idag. Några hade gjort det. Hosianna betyder Herre fräls och är judarnas rop efter räddning. Judarnas rop efter att Gud ska sända den här frälsaren som man väntar på. Gud hjälp oss. Gud sänd räddaren. Och som med tiden också blev ett hyllningsrop till den här frälsaren. Så det som händer i Jerusalem när Jesus rider in på en åsna är två saker. För det första ett väldigt tydligt statement av Jesus när han sätter sig på en åsna och rider in. Ett statement där han proklamerar att jag är den som Gud har lovat att sända. Jag är frälsaren sänd från Gud. Och det andra som händer är att folket gensvarar och utbrister Hosianna, Davids son, välsignade han som kommer i Herrens namn. Alltså, här är han som vi och våra förfäder har väntat på, han som vi har ropat Hosianna efter. Här är han. Jesus är frälsaren från Gud. Inte bara för det judiska folket för 2000 år sedan, utan också för dig och mig idag. Och jag skulle vilja läsa för dig ett annat sånt här löfte om den här frälsaren som vi ofta läser på jul. Som trots att det skrevs 700 år innan Jesus föddes, så tycker jag att det känns så aktuellt också i vår tid. Jag tänker på Jesaja 9 där det står så här. Det ska inte vara nattsvart mörker där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över dem som bor i dödsskuggans land ska ljuset stråla fram. För ett barn blir oss fött. En son blir oss given. På hans axlar vilar herradömet. Och hans namn är under, rådgivare, mäktig Gud, evig far, fridsfurste. Det ska inte vara nattsvart mörker där ångest nu råder. Och det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Jag vet inte hur det är med dig, men jag tycker det är ganska lätt att relatera till de orden när jag tänker på vår värld idag. Det är folk som vandrar i mörkret. Där ångest nu råder. En tid som präglas av krig och gängvåld, en brusten värld med polariserat samhälle och en utbredd psykisk ohälsa. För många av oss så är mörkret inte bara någonting vi hör om på nyheterna, utan någonting vi känner inom oss högst påtagligt varje dag. Och julens budskap, adventsbudskapet är att Gud inte bara står med händerna i fickorna och ser på när världen går under, utan att han sänder sin son. Han sänder sin son för att komma med räddning och hopp. Gud blir människa och kommer oss till mötes. För att mörker ska vändas till ljus och ångest vändas i glädje. Och det här sker genom ett barn som föds och som blir vår frälsare. Jag tror att det här är ett budskap som vi verkligen behöver i den här tiden. Och som behöver höras i vår tid. Eller vad tror ni? Att det finns hopp. Och att hur mörkt den ser ut, hur hopplöst en situationen kan känna sig, hur mycket man själv bär på av ångest och oro, så finns det någon som ser oss och älskar oss och bryr sig om oss och som har en lösning, som vill komma med frid, som vill komma med hopp. Hans namn är Jesus och han vill göra det för dig och mig den här adventstiden. Det här barnet som det står om har ju en del märkliga namn. Jag har aldrig träffat någon som heter rådgivare eller mäktig Gud i mellannamn. En gång träffade jag en kille som hette Democracy i Sydafrika. Det är det närmaste jag har kommit. En del av er vet att i Bibelns värld så är inte namn bara en etikett, någonting man kallar någon, utan det säger någonting om vem personen är.
Så när vi läser att det här barnet ska heta under, rådgivare, mäktig Gud, evig far och fridsfurste, så är det alltså inte första hand hans mellannamn som radas upp, utan vem han är, vem han vill vara för dig och mig. Han är under. Ingenting är omöjligt för Jesus. Han är rådgivare. Om du är i en situation där du inte vet vilken väg du ska gå, Jesus vill ge dig råd. Han vill leda dig på rätta vägar. Han är mäktig Gud. Han är evig far. Han älskar dig med en gränslös kärlek. Hans famn är öppen för dig idag. Och han är fridsfurste. Fursten av frid. Prince of peace säger man på engelska. Prinsen av frid. Han vill ge dig frid i ditt hjärta på djupet som ingen annan kan. Vi läste om hur Jesus red in i Jerusalem med frid. Och det är inte, stannar inte där, utan från den dagen har Jesus fortsatt att rida in i människohjärtan med sin frid. Och han gör det också idag. Och när han gör det så stillas stormar. Ångest flyr, relationer blir hela. Bojor och beroenden kan brytas när han får rida in i ditt och mitt hjärta. Och vi är många i det här rummet som har fått göra den erfarenheten. Han vill rida in med frid i ditt liv. Och vi ska strax, om bara någon minut här, ska vi be en bön tillsammans. Och jag skulle vilja inbjuda dig att få stämma in i vårt Hosianna idag. Israels folk ropade Hosianna, Herre fräls, Gud hjälp mig, Gud hjälp oss. Det var deras rop. Och idag sjunger vi Hosianna. Och kanske är du här idag som känner också, jag behöver Guds hjälp i mitt liv. Jag klarar mig inte själv. Jag behöver honom. Jag vet inte exakt hur det skulle se ut och vad det skulle innebära, men jag tror faktiskt att jag behöver Jesus idag. Om det är du, så får du i ditt hjärta stämma in i den bön som vi ber tillsammans här nu. Jesus, tack för att du kom till oss. Tack att du inte bara står och ser på när världen går under, utan Gud, tack att du sänder din son till oss. För att ge oss frälsning, för att ge oss hopp, för att ge oss frid. Och Jesus, den här dagen så vet vi att vi behöver det. Vårt land behöver det, vår stad behöver det. Så Jesus, vi ber Hosianna. Herre fräls, Gud kommer räddning, kommer frälsning till vår värld, till vår stad, men också Gud till mig. Hosianna, Gud kom in i mitt liv, in i min situation, i mina relationer, i min kamp. Hosianna, Davids son, välsignade du som kommer i Herrens namn. Amen.